vi ägnar den här veckan till ge bort till sport. Det handlar ju om att samla in sportutrustning och sådär och ge bort till alla ungdomar så att de har möjlighet till idrott. Kolla här. Tjena, Henrik Lundqvist här, New York Rangers. Hej, Anja Persson här. Och Filippa Rodin. Jag är handbollsspelare i det svenska landslaget. Och självklart vill jag vara med på ge bort till sport. Och bidra till att alla ska vara med och idrotta. Åh, jag kände direkt att jag skulle vilja ge. Mina signade VM-handskar som kommer att auktioneras ut. Gå in och buda. Så att hela organisationen får ihop mycket pengar till välgörenhet. Så lycka till och ha det bra. Ja, ge bort till sport alltså. Idag så ska vi träffa en av alla frivilliga som dag efter dag lägger ner egen tid och engagemang för att på olika sätt just skapa de här förutsättningarna för allas rätt till idrott. Välkommen Emma Sneller. Tack. Ja, vad är det du gör? Jag är volleybolltränare. Mm. Så jag är med och tränar både barn och ungdomar i volleyboll. Mm. Har du någon särskild idé med din träning? Ja, det har jag verkligen. Dels så älskar jag volleyboll och jag tycker det är en fantastisk sport att träna. Fast det handlar framförallt om att bjudas in i en gemenskap, att man får vara med och att alla får vara med hos oss. Vilka bjuder in? Det är verkligen alla. Alla. Det är verkligen alla, ja. Ja, ja, du sysslar ju med ge bort till sport, men du har ju också fått pris som årets eldsjäl. Ja. Därför att du har engagerat dig i att bjuda in flyktingbarn bland annat till volleybollträning. Precis. Ska vi titta? Välkomna alla på höstens första inomhusvolleybollträning. Kul att ni är här. Många som är här. Har ni... Och Alireza, hej. Jag såg inte dig. Kul att du är här. Hon är otroligt uppskattad. Emma är inte där någon gång, så frågar alla var Emma. Hon inspirerar även alla ledare i vår förening. Hej. Hur mår du? Det är bra, tack. Bra. Det är mycket älskling. Hej. Ja, bra att ni är här, tjejer. Kommer ni ihåg? Fem. Fem i högt pass på kanten. Vi försöker nu när vi ska börja komma igång igen att komma ihåg hur man tar ansats. Att vi faktiskt kommer ihåg hur vi tar steg, hur vi gör. Så försök att tänka lite på tekniken. Emma, för mig det finns en snäll människa. Hon betyder mycket för mig. Jag kallas Emma för mig mamma. För att jag har inte familj i Sverige. Ja, jag är bara själv. Med mina kompisar. Jättekul! Du hinner vara med. Kommer du från skolan? Det är mycket volleyboll, men hon gör egna saker hemma också. Hon bjuder hem ungdomarna. Hon kontaktar dem och frågar hur det är med dem. Jag vet faktiskt inte hur hon får sitt dygn att gå ihop, om man säger så. Hon har väldigt många i sitt hjärta som hon tar hand om. Och du orkar väl göra det här för att du ser att det ger resultat. Vad är det som gör idrotten så lämpad för exempelvis integrationsarbete? För att i idrott så spelar det inte så stor roll var du kommer ifrån. Det spelar inte så stor roll hur du ser ut eller vem du är, vilket språk du pratar, vilken religion. Allt är ointressant. Utan man möts kring en fysisk aktivitet. Och att gilla att röra på sig tillsammans, då spelar det ingen roll. Vilken religion spelar inte heller någon roll. Mm. Allting är oviktigt. Det är bara det att vi gillar att röra på oss tillsammans. Mm. Och du ser ungdomar växa också framför ögonen. Ja, det är helt otroligt. Och det handlar inte bara, det handlar om att känna att man kan någonting. Så växer du i det och det ser man inom idrotten väldigt mycket. Mm. Och det finns många plattformar i samhället där skolan är en, men idrott är en annan. Fantastisk plattform. För att kunna bjuda in i samhället. Men vad tänker du kring ge bort till sports grundtanke, det här med att ge alla tillgång till idrotten? Det är fantastiskt. Det är så rätt, det är så klokt, det är jättebra. Och grejen är att jag tror att väldigt många vill. Väldigt många vill vara med och delta och hjälpa till, men man vet inte hur. Där ge bort till sport ger en otrolig möjlighet. Det är så lätt, kan du ge bort en sak så har du ändå bidragit. Du kan se någon i ögonen så har du gjort skillnad. Du kan säga hej så har du gjort skillnad. Mm. Men som gammal volleybollspelare så måste jag ju lyfta volleyboll. Det är en ganska billig sport. Så det behöver mycket inte billig. Så mycket Nej, utrustning och Nej, grejer. Det, utan det finns inte. De flesta hallar och så vidare. Vi har haft försökt få in skor till exempel. Men övrigt så behöver du ju nästan ingenting. Boll. Knäskydd har man inte gällande efter tiden. Nej, man behöver inte det. Och jag säger att då är det bra att man blir snabbt med fötterna. Mm. Så att, ja, men nu får man ha studs på min tid var man tvungen att slänga sig till höger hela tiden. Det var jättejobbigt, jag är helt skadad. Nej, det stämmer, man kanske är bra. Men det är, sån, det är viktigt att man kan vara med oavsett ekonomiska förutsättningar. Och det har vi ju haft med svenska ungdomar tidigare också, att vi har tänkt.
Det ska aldrig kosta pengar att delta. Bra. Heja idrotten. Och heja dig. Ja, verkligen. Tack snälla. Tack. Och jag tackar också. Tack.